Precis. PCU. Jag inte såg hur man messagear folk. Vad ska du messagea? Det var någon snubbe som skrev till mig, tyckte skrev till mig, men jag gick inte skriva tillbaka till min klient. Japp, japp! What the fuck? Han är här. Död. Oh, fuck. Vad är mitt team, som man säger? Fan, vi är ju täpad för fan. Oh, japp! Oh, japp, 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 japp! Flash. Du får jävla damage, du får jävla tags. Okej, hon har... Hon blir det när hon får assisten något. Vi kan surrender nu. Janko, du säger till, jag ska dig in. Ja, jag går in. Jag kan surrender nu. Han har er in, för jag var cool på kill och det fuckade mig totalt. Så kan jag få röra. Ja! Alltså, fan, jag och Janko, alltså vi är ett team. Ni andra kan ju dra åt helvete. They are damage. Lever hon? Nej, hon dog. Tog in. Oh! Tog in, tog in. Tjärva. Vänta, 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 är ni med? Japp, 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 japp. Nu var i krogen, var i krogen, var i krogen. Japp! Krog! Sliten, sliten! Efter! Stycken, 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 stycken. Knull, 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 knull. Fast, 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 fast. Dör, han dör. Fan, jag är lite så läst. Nej, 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 nej. Spring! Håll i er, håll i er. Håll i dig. Han restar honom i jävla aset. Åh, för fan. Japp. Han är saftig. Japp. Jag flyger. Nej, jag vågar inte. Josig jävla. Ja, där är en sån. Hjälp en bror. Jag sliter när jag kommer fram med till de där skramlande jävla munnarna. Så jävla. Skramlande munnar. Skallerormarna vet du. Skallerormarna vet du. Men Seth vill ju bli insugen. Jag vill inte suga in han. Japp! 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 Jag är så jävla utslag. Det är sämsta killar för fan. Ja, du är krossare. Du kör. Ja, jag kan inte göra någonting. Den jävla fit jinx. Jävla slowad. Och ett lag har ju täpat alltså. Japp. Hej. Det är inte fan inte. Fan är våra tanks. Var är våran linje? Inte linje. Där får du akta dig, ser du. Nej. Ja. Oh. Han måste dö. Han måste dö. Där dog. Har vi det? Har vi det? Har vi det? Ja, vi har det. Ja, men vi har det. Åh, fy fan, Ville. Ja, oh, nice. Okej, okay, det händer bra. Tacka jo, alltså. Alltså, det är... Down, varsågod. Fan, så snabb, alltså. Down, för fan. Klockan för alla, vet jag. Det går inte komma åt nu, vet jag. Han ska in. Åh, oh, jävlar, han ultar mig. Nej, jag blir sugen. Japp, japp, japp. Ja. Kom äcklet. Japp. Japp. Miss. Jag sitter fast. Nej, va? Va? Sitter klämd. Jag sitter klämd. Nej, jag har backat. Nej, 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 nej. Emil, Emil! Åh. Akta. Åh, raketen. Rip, rip, att rippa en broder! Vad fan! Ja, du blir mofflad. Vad är mitt team? Du blir mosad. Ja, fan. Yeah. Nej, jag tryckte på en knapp. Hjälp! Så att rian är öppen, men det är okej. Okay. Nu gror ju fan för skillnad. Ja! Han står ju fan och gör en hem, jag dör. Fan ghost eller? Fuck bro. Det är bög. Kort ja. HP, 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 HP.
Au. Aj. Ja, det gjorde ont. Vad? Om jag var med. Vi har dem nu då. Jag tror fan det är. Vi är rädda för dem, de är rädda. Jag håller mina stacks där. Ja, Conn har dem. Ja, där har du en jävel. Spökigt. Engage. Vad var? Fan, jag tryckte fel. Hallå, nej! Pensa killar nere! Åh, jävlar! Åh, nej! Åh, oh, nej! Fan, skott. Men för fan, jag ser det. Jag kan också ha hur de vischer mig i busken. Vad helvete. Spara aset till sist. Jävla jinx alltså. Jag ska hoppa på henne direkt nästa gång. Men jag hoppar på henne, men jag blir fan ivägkastad. Kommer ge vad sätt upp på vägen. Ja, du är fet alltså. Oh shit. Jag bara står och vänta. Maten är serverad. Var det? Oh, nej, nej, nej. Maten. Nej. No damage. No damage. Oh, kör. Oh. Jag kommer. Jag hänger med. Lugnt, hänger med. Du har det. Oh. Slita broder. Okej, okay. Kastar in befäl nu. Nej, jag kommer. Ja, men snälla någon. Varför dör du? Mark, jag missade han då. Han dör ju inte för fan. Nej. Han för fan. Ja, de gick. En reel. Åh, oh, fy fan. Det är damage! Oh. Jag är så jävla slö. Jag behöver inte ens göra ljudeffekter med den här gubben, för det händer inget. Fan. Fan. Nej. Jag har snart en minut. Kom här. Alla kattultin. Hora. Av alla grejer han kan ha där så får han ha den där. Alltså. Kommer jag undan för fan. Jeppe har pentat för mig. Fan, han dör ju aldrig. Level 11 för fan, han bara förkill. Level 11? Förkilla grått. Men Jinx är så jävla squish alltså. Jag var ju talat. Det var fan vad länge den ska... Akta! Nej. Åh, han är död. Nej, fan jag missade. Nej, jag kan inte röra mig. Sitter alltså. Det är ju bara täparen som kan döda mig. Fan, alla bara far ju runt som jävla fitter alltså. Hur fan? Det går inte att gå i närheten alltså. Hur dör jag igen? Åh, det går inte. Det är ett vidrigt lag alltså. Japp. Fed. Men det var lite onöjligt. Oh, freak it. Det är ju penta här. Penta. What the fuck? En jävel! Jag måste bara ge fan alltså. Jag måste få en chans att göra något. Det är liksom... Nej, jag åker fan inte in alltså. Det stod ju en jävel inne. Ja. Att vi sliter på var och gärning alltså. Åh, oh, en sliten till! En sliten till! Måste vi få in i varandra så det är? Ja, typ. Tornet, för fan. Ja, fan, det är tornet. Det är tanke. Jag måste dö. Jag har chans till revansch nu, för de gick in och dog nu. Vi har... Jag dör. Jag kan leva upp. Bra tank där, bra tank. Och den hooken nu. Clean. Tornet. Resten är ju bra. Det är värt. Jag var så nära för att överleva. Det där. Kom on. Jag fick det fan. Hur broken är inte resten i det här alltså?
ganska bra. Cool guys never look back at explosions. Jag har inga skor, alltså jag är så jävla slö. Jävulskt slö. Oh! Halt då! Nej, jag kan inte missa det. Och jag är pådragen. Hjälp en broder! Åh, oh, broder! Jag flashar bröder, över. Bröder. Jag vet, jag ordnar ingen flash. Han wasted allt på mig när jag ändå behövde gå upp. Fan, jag såg ingenting vad jag var i fight. Jag springer med min broder. Jag springer med min broder. Ta en koppel ut i gång så. Ta han i koppel ut i sväng. Nu har jag fan skor i alla fall. Conny är online nu vet. Tror du att hon lever eller? Nej! Jag trodde hon var död! Japp. Åh fy fan! Japp, vi har förlorat. Kom en grabba! Hjälp mig! Du lever. Han är inte. Åh oh, jävlar, nej du kommer Johnny-ulten. Jag är inte där. Jag kommer. Jag går inte ner, tyvärr. Han skulle döda eller skjuta in henne i väggen. Okej, okay, Jinx är fel. Ja. Åh fy! Hon är snabbare! Jag vill snabbast, hon! Jag sitter fast! Vi kan inte gå deep där, det går inte. Fin. My fighting wave nu, alltså. Det går inte, jag måste stå så jävla långt bak, alltså. För någon kommer där, men så är jag rippad. Ja, men katten, du vet, katten kan defa den. Wave clear, det är pentakill och det är... Titta. Japp. Japp, det är enkelt. Åh, fy fan vad enkelt det är. Japp. Vänt. Nej, ta. Ja, det är bra, han är död. Sitt fast, kläm. Ta honom, nej. Vi är klara först. Ja, håller på. Det är det viktigaste. Jag måste typ stå bak min Nexus om jag vill leva. Han tog min nål. Snabbast, nej. Ja. Stärker upp lite. Fy fan. Han kör. Alltså jag kan inte röra mig. Herregud så vidigt. Vi måste backa. Nej, jag säger inte vad vi gjorde. Fan, ni har satt mig i skiten igen. Titta, jag förstår inte hur vi kan inte kan få så jävla depp alltså. För att jag kan inte röra mig. Jag täpar för fan av allting. Och det är penta, och det är easy penta, och det går för jävla deep och så lämnar jag mig själv. Jag kan inte göra någonting, jag har inte någon protection. Nej. Jag hoppas du har ult. Kom med. Det är dem. Ja. Silva sa inte min ulti nu i alla fall. Jag tar. Kan vi döda någon? Jinx är död. Vänta. Jinx är död. Får du någon? Bara flasha någon på någon. Jinx är död. Jag ska se. 4 mot 5. Jag är precis. Har du det ut eller? Är det Jinx? Nej, hon lever. Ja. Nej, men jag har dem. Nej, flasha in där. Perfekt. Den är skitbra. Jag kan äta. Ja. Du vann. Vi dödade minisen bara. Finish. Dödade minisen. End the game. Jag tror det är Thor som skjuter på mig. Skynda mig för helvete. Åh, in, ta. Ja. Easy. En till. Easy. Ja. Han rör, tal. Ja, gud. Lätt. Kegelads.